han får nog en tuff match om man ser det från Adam Kahns väg. För att Mikael Westerbäck var ju i, ja, han var väl så i semifinal för 2 år sedan, var i SM till exempel. Så att han har stora kvaliteter, Mikael Westerbäck. Absolut, och det är, vi har ju faktiskt 2 spelare, både Adam och Mikael, som är exempel på de spelare som ligger precis under de här 4 spelarna som vi anser är just Sverige-toppen. Det ska bli en intressant match där. Och nu servar Mattias Borg vid ställningen 1-3 i den här TV-matchen. Ställningen här är alltså 7-2 till Ulldal just nu. Som verkar ha tagit kommando här i början och kliver framåt lite mer i banan och sätter mer press på Mattias. Ställningen uppe vid 8-2 här nu. Så jag har sett några bra dueller här och Malmös Borg, han avancerar lite uppåt och ställningen just nu 4-8. Malmö tar ju ledning här med 2-0, men du är ju lite part i målet här, Jonathan. Vad önskar du egentligen? Det kanske inte så jättebra för Karlskrona om Malmö tar för många poäng. Eller vad säger du? Mm, det är absolut. Det är, vi är ju ett av de lagen som slåss om en slutspelsplats här, och även då Malmö. Det är, som det ser ut just nu så är vi väl 5 lag som slåss om de 4 slutspelsplatserna. Så lite kluven just i den frågan. Det är, Team Väst närmar sig också nerifrån, samtidigt som Team Malmö ligger lite ovanför oss. Så det är svårt att svara på den frågan. Nej, många är naturligtvis träningskompisar till det, för att det är rätt många i Team Malmös lag som spelar på nationellt badmintoncenter, precis som du själv. Precis. Jag träffar ju i princip alla spelare här varje dag. Jag är väldigt bra kompis med alla. Så det är. Men det är ju flera som spelar här nere. Jag tänker på Jenny Karlsson till exempel, som spelar i Team Väst här, men hon bor kvar i Malmö och tränar faktiskt med dagens motståndare Malmö, för hon spelar ju på deras träning och håller igång där. Ja, precis. Det är intressant det där. Det är väl bra, ett bra samarbete kan jag tänka mig. Det är en bra spelare som Team Väst har värvat till den här säsongen. Och det är väl bra att man inom badmintonsverige kan göra så, för det är ju faktiskt så att av olika skäl så flyttar man. Det kan vara center, men det kan också vara studier och det kan vara annat. Och då kan det vara bra att man samarbetar lite, även om man är konkurrenter på, när man väl står på banan. Absolut, det håller jag med om. Och här singel 2 har börjat precis. Och bara några bollar som är spelade. Västerbäck har väl börjat lite bäst. Ser vi
Mattias Borg här som har ätit upp hela Ulldals ledning. Jag tror Ulldal var uppe med 8-3 här för en liten stund sedan och just nu är ställningen 8 lika. Han har alltså släppt in Mattias i matchen igen och just nu är det väldigt spännande. Det är ett fint slag där av Ulldal som ligger precis i hörnan som är helt otagbar för Mattias. Och i här singel 2 så är det Mikael Westerbäck som har tagit ett klart grepp om matchen och leder med hela 11-2 här i pausvilan. Och Adam Kahn ser frustrerad ut för att få inte spelet att stämma medan Mikael Westerbäck har bra flyt i spelet och inga problem alls. Ett rätt bra exempel på Mattias styrka där. Han jagar i hörna till hörna och Ulldal blir faktiskt lite stillastående där. Man är inte riktigt van vid sig Ulldal det, men han är ju så snabb på banan. Men där blir han lite stillastående och då sitter bollen i nät. Absolut, och det är viktigt här också just med den här elva-passen. Det är lite psykologiskt att komma först till elva. Men som vi ser här, allt jämt 11-10 till Mattias. Ulldal tar första poängen efter passvillan här. Ställning 11 lika. Vi ser Mattias, han fortsätter få tillbaka de flesta bollarna. Även om Gabel har ett bra chans att, en bra chans att slå ner bollen, så lyckas Mattias på något sätt lägga bollen perfekt tillbaka. Det krävs väldigt hårt jobb för Ulldal just nu att få poängen. Medan det ser ut att gå lite enklare för Mattias just nu. Det är en bra duell där båda har lite bollar som nuddar nätkanten och studsar tillbaka. Det är faktiskt två slag som ställer båda spelarna. Där till slut i duellen så kan Mattias avgöra med en smash. Bravo. 12.
Ett bra slag av Ulla och lördagen tvingar Mattias till att spela den rakt upp i gapet till han så han kan avgöra den direkt. Och på andra banan så tar Mikael Westerbäck lätt hem första set med hela 21-5. Och det är dags för andra set. I hälsingen här så Gabriel återigen gått upp i ledningen. Han ledde ju stort här i början av första set, men... Sen lät han Mattias komma in i spelet och helt plötsligt så ledde Mattias med 13-11. Men nu har alltså Ulldal tagit 4 raka poäng och ställningen just nu 15-13 till Ulldal. Ser vi en Ulla som är väldigt på bettet och väldigt aggressiv och får betalt för det. Jag tycker att Mattias, han håller inte samma längd på slagen som han hade i första set. I första set så låg han väldigt bra och hade väldigt bra längd på sina bollar. Han tillåter Gabriel till att komma in i spelet här just nu. Det är 3 poängs ledning till Gabriel Ulla, tror jag. 14-17 eller 15-18. Nu, det var ett litet typexempel. Den bollen som i första set satt på linjen när tiden gick precis ut för Borg. Och nu ser vi att då blir han lite försiktig och Ulla lägger direkt och viker ner. Utan chans för Mattias Borg. Så är vi ännu ett enkelt misstag av Mattias här. Och vi är uppe i 5 setbollar till Ulla. 20-15 alltså. Setbollen räddad, men där är 4 kvar så det är lång väg. Det lutar ett skiljesätt här. Ser vi en smash i nöt av Ulldal och Borg, han har räddat 3 setbollar här just nu och ställningen just nu är 18-20. På andra banan så har Adam Kahn startat bättre än han gjorde i första set, så nu ser det på spelet ut att vara jämnt och siffrorna jämna 3 lika. En diskussion här på banan om en boll, det flyger in en boll från andra banan här. Domarens uppgift är då att säga lätt att man ska spela om bollen. Och så görs det här i detta fallet 18-20 alltså.
Där går setet till Gabriel Uldahl. Siffrorna är 21-18. Något frustrerad Mattias Borg på grund av den domslutet, men vi får nog säga i ärlighetens namn att visst var det ett rätt domslut. Mm, det är en bedömningsfråga det där. Det är, Mattias anser att Gabriel har slagit innan, men i och med att domaren meddelar annonserar lätt så är det inte så mycket att göra, utan då är det bara till att spela om bollen oavsett var bollen landar. Och nu ska vi alltså spela ett skiljesätt, och i seriesammanhang så är det till 11 och man behöver inte vinna med 2 poäng, utan det är direkt avgörande boll om det står 10 lika. Yes. Mattias Borg bra med att finta bort Gabriel Uldahl. Och är det klart att det är viktigt att få en bra start när man går till 11. Ja, Mattias Borg tur för att Uldahl har övertaget i den bollen, men slår ut bollen när han har läget. 2-0 till Mattias Borg. Och en ny miss av Gabriel Uldahl. Han skär en boll, men den går ut och det är 3-0 till Borg. Ja, han föll upp föregående miss, men en ny ganska grov miss, eller mycket grov miss, för det är 4-0 till Mattias Borg som ju har fått en smakstart i det här tredje setet. Mm, lite ovanligt att se sådana enkla misstag från Ullars sida. Alldeles spänst när han får den chansen lite in i banan, och han har en enorm spänst och får ju en jättebra båge på den bollen där när han smaffar ner. Eller vinkel ska vi väl säga istället för båge. Det var väl inte speciellt rätt ord. Matchen så är det en helt annan Adam Kahn. Han leder nog med 11-8 i pausvila. Spelar Gabriel Uldahl jättebra i 2 bollar och tar åt till 3-5 nu. Så börjar det jämna till sig igen här. Gabriels sträng på racket går i början av duellen här, och avgörande slaget här, så blir det att han slår i nät där istället. Ställningen 6-3 till Borg. Och vi har ett litet sidbyte här.
innan det drar igång igen. Så sitter precis på linjen av Gabriel. Ställningen 4-6 tror vi det här. Mattias han lyfter ut en boll på längden där. En enkel poäng för Gabriel och ställningen 5-6 och där ser vi ännu ett enkelt misstag av Mattias. Ställningen 6 lika. Mattias har tillåtit Gabriel att komma in i det här avgörande sättet här. Och, visst blev det så som vi förutspådde med den här matchen, Mats. Vi trodde ju att det skulle bli en jämn drabbning här. Det såg inte ut så i första set när Mattias dominerade totalt, men nu är vi där. Tredje set och 7-6, det kan inte bli jämnare så här. Ja, han har lite tur, Gabriel Ulldahl, han får en touch som gör att bollen faktiskt går in, för även om inte den hade gått ut. Han har det lika. Och där är Mattias på hugget direkt och slår ner bollen och 8-7. Ser vi ett väldigt bra slag av Mattias här som går upp och bara viker ner den med en fin vinkel så landar jättelångt fram i banan som gör att Gabriel inte kan nå den bollen. Och Mattias Borg är väldigt tänd här. Lite anmärkningsvärt. Det var Gabriel precis som var på gång. Ja. Men nu är han alltså Mattias fördel här. Ser vi, han blir lite ivrig här och vill vinna matchen utan att riktigt jobba för det i den bollen. Gabriel han räddar en matchboll här. Ställningen 8-10 just nu. Samtidigt spelar Mattias bara där och spelar långa bollar så att han kanske känns att dominera i nät. Men så står det plötsligt 10-9 och så är det bara en. Ja, det är två matchbollar kvar faktiskt. Men då är det matchboll i båda hållen om det blir Ulldahl vinner denna bollen. Och där vinner Mattias Borg och då är det nästan gult kort. Eller jag vet inte om det förekommer i badminton, men han var väldigt nöjd med den segern, Mattias Borg. Han visar ju väldigt stora glädjescener här. Han sliter av sig sin tröja och jag tror faktiskt det är tillåtet att man får lov att göra det. Jag har sett väldigt många spelare som gör det på touren just nu och aldrig sett någon som får varning för det.
Viktigt för Malmö naturligtvis att få den här segern och dryga då ut försprånget i 3-0. Ja, vad det står i den andra matchen här. Jag tror det är ganska jämnt. Det var lite 2016, det vill säga att Adam har skaffat sig setbollar nu i den här i här singel 2. 17-20. Och det kan man ju kalla scenförändring. Jonathan först och dominerar Västerbäck totalt med 21-5 i första. Och sen kommer Adam tillbaka och spelar en härlig badminton och vinner setet med 21-17. Mm, väldigt intressant det här för Adam, han var ju även i Norge nu här i helgen. Det var ju bland annat en match där som han öppnade ungefär likadant som den här matchen där han låg under väldigt stort i första set och tappade första set. Men sen är det precis som att det är någonting som tänder till i skallen på han och han börjar spela en helt annan badminton och hitta allting igen. Intressant tredje set här att se ifall vem som vågar ta tag i det. Han går ju första året precis som Tony Holm-Lovén på Nationellt Badminton Center. Om du drar dig till minne så visst var det rätt mycket upp och ner det första året man ska vänja sig vid hård träning, eller hur? Absolut, det är mycket nytt med ny miljö, nya träningskompisar och det är ju lite annorlunda träning och det tar lite tid att komma in i det. Tycker Adam och tuggat på bra här nu. Man ser att han har utvecklats väldigt mycket på sistone. Och som ni kanske ser så ska vi ha en damdubbel här på TV-banan. Det är Amanda Wallin, Louise Eriksson som ska spela mot Regina Sigmund som vi tidigare såg. Och Jenny Karlsson då som ju är ny för i år i Team Väst och men som bor kvar här nere. Hon är studerad till lärare och är klar här nu om en månad så att vi får väl se om hon blir kvar i Malmö eller om hon flyttar till Göteborg, men en väldigt seriös badmintonspelare, alltid pålitlig och du känner väl en väl sen tiden i år också. Absolut, hon brukar alltid leverera en bra badminton och håller alltid som oftast den klassen som hon gör. Och det som du sa, det är intressant att se här nu till nästa säsong. Kanske lite med jobbmöjligheter och sånt här. Kanske det blir en flytt och kanske hon hittar något jobb här. Vi får se vad framtiden säger. Vi får väl tampas med Göteborg om det där då framöver här. Jenny. Skämt åsido, vi ska i alla fall se Jenny tillsammans med Regina Sigmund nu. Och de spelar då mot Amanda Wallin, Louise Eriksson. Amanda Wallin, Louise Eriksson som ju hade en fantastisk säsong för två år sedan. Hon var relativt nya på Nationellt Badminton Center och klättrade direkt till omkring 50 på världsrankingen. Sen började skadorna komma. Först var det Amanda som hade problem med sin rygg. Och sen var det Louise som först fick en bristning i låret, men då hade hon faktiskt haft problem med sina ena fot ganska länge. Och så opererade hon foten och har haft en ganska lång konvalescenstid, men är nu tillbaks igen och förhoppningsvis så börjar de hitta formen. Precis, det är som du säger. De har haft lite otur här de senaste tiden. Men nu känns det som att de är på gång igen. Och kommer att ta lite tid här innan de hittar tillbaka till absoluta 100% av formen. Men de är på god väg tycker jag. Då ligger vi i sändning här på avgörande sätt i herrsingel 2 som precis har börjat. Ställningen är alltså 2 lika här. Där servar Adam Kahn en alldeles för kort server. Team Väst leder med 3-2 där. Genom Mikael Westerbäck. Okay.
Vi ska väl ta och följa den matchen till slut tycker vi, även om vi missar lite grann på damdubben här, för att det är ju avgörande sett om de går bort till 11, och nu har jag så fördel Mikael Westerbäck som leder 4-2. Och där är Adam snabb framme vid nät och reducerar till 3-4. Och ja, det verkar som att det här ska bli en riktig riktig rysare det också. Absolut. Och ni som har tillkommit nu och börjar följa sändningen, så är det alltså 3-0 till Team Malmö. En lång och välspelad duell där, så går Mikael Westerbäck upp till ledningen med 5-4. Vi är allt jämnt i det här tredje setet här. Är ni intresserade av vad matchresultaten är, så uppdaterar vi kontinuerligt på hemsidan så där ni kan följa siffrorna. Nu är det ledning för Mikael Westerbäck och 6-4, och han hade ett litet grepp om de sista bollarna ska sägas, så att vi får se om Adam kan komma tillbaks här, hämta lite energi i byte av planer här, planhalvan här. Ser vi två enkla misstag av Adam här som gör att Westerbäck går ganska enkelt upp till en ledning med 8-4. Två viktiga poäng där. Det syns ju att Adam har en stor potential, men han har lite bråttom här, och nu vinner han denna poängen eftersom han är aggressiv, men han har andra sidan förlorat tre tidigare, så att där är Westerbäck lite. Åtta, fem alltså till Westerbäck. Mina damer och herrar, damdubbel, höger sida, Malmö, representerat av Louise Hälsson. Han fortsätter sin aggressivitet där, Adam, och plockar in poäng till 6-8 nu, men Westerbäck fortfarande i förarsätet. Har Mikael Westerbäck skallat sig matchbollar här genom ett enkelt misstag från Adam Kahn. Och den matchbollen räddar Adam Kahn, och då står det 7-10, men han har ju ytterligare tre matchbollar att rädda innan han själv också har matchboll. Ja, marginalerna var inte på Adam Kahns sida den här gången, syntes, men Westerbäck var väldigt nöjd med att ta den matchen förstås, och reducerar därmed till 1-3 efter seger med 11-7 i avgörande set.
4-1. Damdubben som precis har startat, så vi har en ledning med 6-2 till Malmö här. Ställningen i lagmatch från totalt är 3-1 till Malmö, så detta är en viktig poäng, eller en viktig match för båda lagen den här. Det är väl lite en chans som TV ska kunna nå poäng här, så är det en väldigt viktig match för dem. Och för Malmö så är det väldigt viktigt om du får med sig en full pott här. Här såg vi ett exempel på att Amanda och Louise är lite mer vana damdubbelspelare. Bollar mitt emellan spelarna är ofta väldigt effektiva. De behöver inte vara hårda. Absolut. Det skapar en stor förvirring genom att slå den mitt emellan dem. Nu i Malmö favör, och det är Sigmund som servar. En bra serv där som bådade och som bäddade för en poängen där för Sigmund. Bra tålamod från Malmöparet, och Sigmund från Team Westholm till slut gör ett väldigt enkelt misstag och lyfter ut bollen på sidan. Just damdubbel är ju en kategori där det handlar om att vårda bollen på ett bra sätt. Hålla igång den, ha tålamod, vänta hela tiden tills läge kommer, och då nyper man till. Funkar inte då så får man börja om. Fortsätta ha tålamod. Tycker Malmöparet har visat en ganska stark start här på det här sättet. Ser vi ännu en lång serv här från Team Westparet. Ställningen 8-11. Återigen en lång serv.
Verkar som om de har lite taktik att serva långt på Malmöport här, Team West. Det tror jag just för att de ville inte få pressen på sig här genom den korta serven, utan de servar långt för att skapa sig lite mer tid och kunna ställa sig i lugn och ro och i defensiven. De anser väl att de är starka i defensiven. Och som vi ser här nu så har det gett resultat flera gånger den långa serven. Malmöparet vet inte riktigt vad de ska göra på den. Den är just nu 12-10 till Malmö i den här damdubben. En lång duell där Port från Team West lyfter ut den på längden. Verkar som Malmö Port har lite mer tröller med just nu i spelet. De har dratt upp till 14-10 just nu. Har Malmöparet gjort ett litet ryck här i första set och leder just nu med 19-11. Louise Eriksson servar lång serv. Även där ger den långa serven utdelning. Vi ser ju Team Westparet som har servat väldigt mycket långt, och även Malmöparet har nu börjat ge tillbaka samma mediciner om man ska säga. Bravo. 12-20.
Och en serve nöt från Team Wests Jenny Karlsson, och därmed så tar Malmöparet Eriksson Wallin första set med siffrorna 21-12. Har vi en liten paus här där coacherna är inne och förmedlar sin taktik till spelarna. Om vi ser på Malmöparet, vad deras coach Staffan Fredholm säger, så tror jag att inga konstigheter, utan de ska antagligen fortsätta med det de gör just nu, att ha ett tålamod och sätta fart på bollen. Å andra sidan, på Team Wests sida som har Peter Karpet som coach, så tror jag de måste göra en hel del förändringar för att kunna vända på den här matchen. Jag tror helt enkelt de måste spela ännu säkrare än vad de har gjort, och när de väl får läge så måste de chansa lite och verkligen gå för det så de får lite enkla poäng. Alldeles strax igång här med andra set alltså. Nu ser vi Malmöparet som öppnar starkast även här i andra set och går upp till en ledning med 4-1. Så det är ett aggressivt spel från Malmöparet här där Louise får avsluta med att slå bollen på Sigmund. Ja, som representant för Malmö då sitter här, så jag tycker ändå det är lite skönt att se Louise och Amanda att de är på väg att komma igång, och de behöver ju de här matcherna, och Louise behöver det naturligtvis. Amanda har ju varit igång länge, men för Amanda och Louise är det viktigt med mycket matcher nu och mycket träning så att de kommer igång ordentligt. Det ser bra ut så här långt. Thank you.
3-4. Har vi ställningen 5-10 här med ledning till Malmöparet. Det är Malmöparet som driver på. De håller ett högt tempo här och Team West de hänger helt enkelt inte med här. De ser frustrerade ut just nu. Men visst är det så att Regina Sigmund är väl ändå koncentrerar sig väl ändå på singel. Hon är väl mer sin singelspelare än vad Jenny är. För Jenny är ju duktig i alla tre kategorierna. Absolut, så jag ser det. Nu just internationellt så spelar hon ju mycket singel, Sigmund. Medan det som du säger, Jenny Karlsson, hon har väl alltid varit, hon är ganska bra på alla tre kategorier tycker jag. Men just nu på senaste så har hon väl spelat lite mer dubbel och mix. Och är väldigt duktig på det. Du har ju spelat en del med Jenny i mix, inte minst i tidigare serielag och så. Vad är hennes styrkor? Vad är hon bäst på? Hon är en lite lurig spelare. Hon är ganska stark. En stark tjej och det är väl lite av hennes styrka skulle jag vilja säga. Och sen så är hon stabil. Hon får tillbaka mycket och lite lurig. Man vet inte riktigt var slagen ska komma. Hon kan slå ifrån sig från bakplan som många andra tjejer inte riktigt har samma kraft till. Följer det här. 11-5 blir 12-5 där. 12-5. Jag tycker man ser Louise styrka också. Hon är snabb i sidled också och kan vika ner bollen. Även om hon inte är så lång så är hon snabb och får en bra vinkel på bollen. Absolut, hon är en spelare som jobbar stenhårt. Så det är lite tur där för Team West som får en boll som studsar på nätkanten och över. Enkla misstag av Malmöparet här. Ställningen är 9-14. Och det betyder att tjejerna här i Team Malmö har fyra bollar upp till att säkra segern för Malmö i den här lagmatchen. Där kontrar Jenny bra och det är Regina som servar på Amanda. Amanda och Louise har ju varit ute en del också och spelat internationellt. Och
Jag brukar höra er prata om att de tre första bollarna är väldigt viktiga. Kan man, jag tycker man kan säga det här, alltså att de vårdar de tre första bollarna lite bättre så får de där med övertag mot Team Västkärna som inte är så vana att spela dubbel. Mm, absolut, det är någonting som vi tränar väldigt mycket på. Alla dubbelspelare på Nationella Badmintoncentret. Det som du sa, Mats, första, andra, tredje bollen, de första tre slagen är oerhört viktiga. Att man får kommandot direkt från början. Och det gäller att visa sig där att man tar för sig, ofta så vinner man poängen då också. Men nu har Team West kommit upp lite och reducerat till 12-17. Ett ganska enkelt misstag där gör emellertid att de vinner tillbaka bollen och det är 18-12. Malmö Parat här tillskansat sig 7 stycken matchbollar och leder 20-13. Och det blir en komfortabel seger för Amanda Wallin och Louise Eriksson. Vinner med siffrorna 21-12, 21-13 i damdubben och därmed har Malmö ledningen med 4-1. Nu ska vi avsluta dagens övningar med att spela här dubbel på bana nummer 4. Det är Stefan Andersson, Gabriel Ulldahl, här dubbel 2, som möter Kristoffer Lundqvist och Mattias Borg. Och då tänker man så här, Jonathan, att Gabriel Ulldahl är ju den kanske bästa spelaren i Team West, men ändå spelar han här dubbel 2. Hur kan det komma sig? Mm. Det är ju lite annorlunda där just med spelet. Han är ju deras starkaste singelspelare, som sagt. Men just dubbel så är det några spelare som är rankade för han. Jag kan inte exakt deras ranking, men jag tror det är Oskar Kruse som är rankad som etta. Gabel som tvåa, tror jag. Sen, det beror på om man ställer upp laget där. Man lägger ihop rankingarna. Och i och med att han spelar med Stefan så det gör att de kan ställa upp han på här dubbel 2, som jag ser det. Jag tittade på rankinglistan innan och mycket riktigt så som du sa att Oskar Kruse är rankad som bästa dubbelspelare och sen kommer Gabriel Ulldahl och sen Hannes Karlsson. Men Stefan Andersson är inte bättre rankad i deras lag än 8 eller något sånt där, va? Och då gör man så att när man ska titta på vem som ska spela här dubbel 1 och här dubbel 2 så lägger man ihop rankingsiffrorna. I det här fallet så hade alltså då Oskar Kruse ranking 1 och